Gustafsson, musiker, gitarrist. Jag fick den här Yamaha THR10 skickad till mig för en vecka sedan. En väldigt rolig sak att bekanta sig med. Som jag ser det, främst en förstärkare att ha för hemmabruk, för hemmastudio, för att spela till plattor. För att värma upp inför gigs kan man sitta i logen och spela. Det ni hörde där, det var den rena kanalen. Clean, baserad på en Fender Twin. Tycker jag de har lyckats komma väldigt nära. Den spricker väldigt, som ni hör här. Väldigt autentiskt tycker jag. Liksom. Så de har mätt upp den väldigt fint tycker jag. Dynamisk. Twin är väldigt trevligt att spela lite jazzigare eller bluesigare prylar, vad man nu är ute efter. Till Crunch-kanalen som jag tror att man har försökt hitta en AC30 någonstans. Och jag tycker man även där har lyckats hitta dynamiken i hur den spricker upp från 0 till maximalt så att säga. Och jag tyckte det fick någon Bill Gibbons ton i det här, så jag kanske passade att spela lite slide gitarr på det där hjulet. Jag vill visa lead-kanalen, mer åt plexi i Marshall-hållet. Riktigt bra bett i det här soundet tycker jag. Sista kanalen då för gitarrdelen, det är en modern gain-kanal, lite åt rectifier-hållet. Låter så här. Riktigt bra sak med den här förstärkaren är att den svarar bra tillsammans med pedaler. Vilket ibland kan vara ett problem med såna här förstärkare. Att pedalerna tar över soundet helt om man tappar kärnan från gitarren och förstärkar grundsoundet. Därför har jag tagit med mig en Octafuzz som
ganska extrem effekt, men jag tycker fortfarande att man hör gitarr och förstärkare bakom sound. Telefonen här, AUX-ingång, sen balanserar du gitarrsignalen och musiken här med USB-AUX-ratten längst till höger. Jag har också kopplat in en wah-wah här för att återigen visa på hur bra den interagerar med pedaler, den här förstärkaren. Men då kan det låta någonting sånt här. Ja!